Fisk. Nu hänger han med, nu är han med Marius. Ja, känner han att han börjar närma sig, då stickar han lite. Jag lovar, nu kommer håren med sönder. Så fisken ramlar i igen. Jag tror linan var... Lalalalalalala. Veva. Släppa av för mycket spä i ansiktet. Jävla. Du ser rutinerad ut, hjärta. En riktig sportfisk. Fan, såg fan stor ut, tror jag. Sånt, lite halvstor. Ska du åka där länge till? Jag lovar hoven, kommer gå av. Så sticker fisken. Kommer hon inte backa med spöet nu, hjärta. Nu åkte han in hit själv. Nej, större är min för fan! Du, vänta. Vilken ner! Oj! Vad fan är det? Vänta, under den, under! Var är han då? Måste vi komma in här? Oj! Såja! Han är med. Tjena kompis, hur läget?